Okej, Ludvig, vad är dina första tankar så här efter matchen? Nej, det är såklart det är tungt. Vi hade hoppats på kanske ett ännu bättre resultat här nu på bortaplan. Och de gör två mål på fasta, första en straff där vi tappar lite bort det och den kommer upp i min hand. Och det, ja, vad ska man säga, det är jävligt otur och sen gör de mål på hörna. Och det är sådana mål vi inte riktigt får släppa in, speciellt andra, för vi vet att de är bra på fasta och de är mycket sina mesta mål där, så gör vi det ändå. Men som sagt, det är bara första halvlek så vi har tid på oss. Vad säger du om straffsituationen där? Vad var det som hände? Nej, men det är en lite överlång hörna och jag tror det är två av våra spelare, två av franska spelare bakom mig. Och någon vinner duellen där och så hamnar det på min hand liksom. Jag hinner inte reagera eller någonting. Och sen vet jag inte om den är inte i kroppen eller hur man ser om det. Men förmodligen är det väl straff då. Det är jävligt otydbar. Det är svårt att hinna göra någonting. Det faktum att du fick en varning i samma situation innebär att du är avstängd nu på tisdag. Hur är känslan kring det? Nej, det är såklart sjukt tungt. Jag missade förra avgörande matchen till det här playoffet mot Turkiet på grund av skada då, och så ska man få det på en pissig varning, så det är jävligt tungt. Hur vänder ni det här då på tisdag? Nej, men alltså det är såklart, alltså vi är starka på Örjans vall. Vi har aldrig förlorat där och vi vände mot Turkiet senast, så det gäller bara att vi måste våga spela vårt spel ännu mer, och nu är det vi som ska styra och ställa på hemmaplan. Då hoppas vi på det. Tack för det. Tack så mycket.